Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni en bild till varje nyhet som ökar förståelsen. Dessutom får ni en ordlista med de svåraste orden i nyheterna förklarade på lätt svenska. Ni får 2 frågor till varje nyhet för att testa er läsförståelse, eller inte läs utan hörförståelse. Och ni hittar svaren på frågorna under filmen i filmbeskrivningen. Vår första nyhet idag har rubriken Pengar till ungdomar. En positiv nyhet med andra ord. Men först tittar vi på vår ordlista. Ekonomiskt bidrag. Ett bidrag, det är ju hjälp, men ekonomiskt, det är hjälp med pengar. Att man får pengar till något. Svårigheter innebär att något är krångligt eller problematiskt eller svårt att göra eller att hantera. Man kan ha svårigheter med att lära sig svenska till exempel. Engagera betyder att man deltar aktivt i något eller i en aktivitet eller ett projekt. Att man är engagerad är också viktigt, till exempel i skolan, att man är intresserad av att lära sig, man vill veta mer, då är man engagerad. Meddelar, det är att man ger information eller berättar något till någon. Utbetalas, utbetalning, att man utbetalar här pengar, att man betalar ut pengar till någon vid ett bestämt tillfälle. Till exempel, min lön utbetalas den 27 varje månad. Här kommer första nyheten. Under hösten kommer alla barn mellan 8 år och 16 år att få ett ekonomiskt bidrag av regeringen. Varje barn får minst 500 kronor, medan barn i familjer med ekonomiska svårigheter kommer att få 2000 kronor per år. Bidraget är tänkt att användas för att delta i fritidsaktiviteter. Alltså att barnen ska kunna vara med, delta i olika fritidsaktiviteter. Så som till exempel att man måste betala för ett medlemskap i en förening för sport eller kultur. Pengarna får dock inte användas för att köpa kläder eller andra varor eller saker. Syftet med stödet, alltså varför betalar man ut det? Det är för att man vill att fler unga ska få möjlighet att engagera sig i aktiviteter på fritiden samt att minska känslan av ensamhet och kanske utanförskap. Att det finns familjer där man inte har råd att betala medlemsavgifter för barnen. Och då känner sig barnen utanför och ensamma. För alla klasskompisar kanske är med. Och de här barnen vill inget annat än att vara med också i de här föreningarna. Det särskilda stödet kallas för fritidskortet. Och regeringen meddelar att pengarna kommer att betalas ut i september. Vad tycker ni om det här förslaget? Vad tycker ni om, eller jag vet inte, det är ett
inget förslag, utan det är nog bestämt en ny lag om det här ekonomiska bidraget, så att fler barn och ungdomar kan vara med i olika sport- och kulturverksamheter och föreningar. Skriv gärna vad ni tycker. Då har vi kommit till frågorna. Fråga 1. Hur mycket pengar får ett barn från en familj med ekonomiska svårigheter enligt den nya planen? Och vad är det tänkt att pengarna ska användas till? Ni hittar rätt svar under filmen i filmbeskrivningen. Men innan vi går vidare så vill jag också stolt meddela att jag är klar med min studieplanerare som ni kan köpa och ladda ner som pdf-dokument för bara 119 kronor. Den har mina bästa studieteknikstips. Där är grammatikregler och grammatikövningar så att ni kan träna på grammatiken och rätta själv med facit. Där är språkutmaningar, där är textmallar och exempeltexter över de vanligaste texttyperna man tränar att skriva. Och också ett extra häfte med 21 skrivuppgifter som ni kan träna på i skolan. Klicka på länken kommer ni hittar också en länk under filmen till min webbshop, till studieplaneraren. Vi går vidare till vår andra nyhet som har rubriken Bråk om möte om fred. Ordlistan. Att ordna, det betyder att planera eller att organisera något så att det fungerar på ett visst sätt. Bråk, det är en situation där det uppstår oenighet eller en konflikt mellan parter, mellan kompisar, mellan länder, mellan organisationer, mellan olika ledare. Bestämma, det betyder att man fattar ett beslut om något, att avgöra, att bestämma hur något ska vara. Oroliga eller orolig, det betyder att man känner sig bekymrad eller ängslig och nervös över något. Det kan vara att man är orolig inför ett provsvar som man har tagit på sjukhuset. Man vill veta om man är sjuk eller inte. Starta, det är att man börjar något, påbörja, att sätta igång med någonting. Här kommer nyheten. USAs president, som ni ser på bilden, Donald Trump, har meddelat att han tänker arbeta för att få slut på Ukraina-kriget, eller konflikten. Han har redan haft samtal med Rysslands ledare, också här, Vladimir Putin. På tisdag, som idag, planeras ett möte mellan representanter från USA och Ryssland. Och mötet kommer att hållas i Saudiarabien. Syftet är att diskutera möjligheterna till fred i Ukraina. Det har dock uppstått oenighet kring mötet, bråk, så här, de är oeniga, de bråkar. Det är flera europeiska ledare som vill delta på det här mötet om fred, men de får inte möjlighet att göra det. Nu uttrycker många europeiska ledare missnöje med att USA och Ryssland ska fatta beslut, alltså ska bestämma om den här freden utan att först diskutera och samråda med både Europa och kanske till och med Ukraina. Detta kan leda till ett fredsavtal som utformas på ett sätt som inte är bra för varken Ukraina eller för Europa. Det är fortfarande oklart om Ukraina kommer att vara inbjudet till mötet mellan USA och Ryssland. USAs minister Marco Rubio förklarar att de två länderna, alltså USA och Ryssland, ska föra en dialog i första hand och att
Ukraina därefter, efter detta, ska få möjlighet att delta i det här mötet. Samtidigt så ska ledare från flera europeiska länder, de har alltså träffats i Paris för att diskutera USAs kommande möte med Ryssland. Och det har gått nu 3 år sedan Ryssland invaderade och inledde sitt krig mot Ukraina. Det var dagens sista nyhet, men nu kommer vi till frågorna. Fråga 3. Varför är europeiska ledare upprörda, arga, besvikna över mötet mellan USA och Ryssland? Och fjärde frågan. Vilket land ska vara värd? Värd betyder den som har mötet. Det är ett land som bjuder in till det här mötet mellan USA och Ryssland. Vilket är landet? Ni hittar rätt svar i beskrivningen. Tack för att ni lyssnar på nyheter på lättsvenska. Vi ses i nästa sändning.